God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det ny vlogg, vlogg, vlogg. God morgon, god morgon, god morgon. Nej men alltså det är så här, jag har tagit ett tag med så här. Jag har inte orkat ta tag i en sak, men ni ska få se en sak. Min cykel faller ihop. Jag har haft cykeln sedan typ 26 juli. Ja, och nu är det typ den 20 augusti. Så jag har typ haft den i en månad. Men alltså den faller ihop, den faller verkligen ihop. Så för allting började med min cykel var att jag hade så här växelproblem. Alltså det är så här. Jag cyklar, sen bom, så släckte king, knack eller knick eller klick eller krok eller klicksack. Och den bara slutade, så här motståndet bara försvann och det kändes som att man cyklade på ettan. Och då blir det lite boom, alltså liksom motståndet bara försvann ju. Och sedan så har ju det här hänt, alltså ser ni? Den är alltså liksom verkligen av och jag känner så här, cykeln är en månad gammal. Men jag har skrivit till dem och bara, men självklart kommer jag hit så fixar och löser det. Så att de ska fixa och löser, men jag har dock inte tid att lämna den förrän på måndag. Så att jag får cykla med den här fram tills på måndag. Så för den här frihetskänslan som man har nu när man cyklar, alltså den vill jag verkligen kunna ha. Alltså jag alltid tycker att det var jobbigt att cykla, alltid bara spårvagn, buss, allt möjligt. Kollektivtrafiken är bajs. Men nu när jag måste börja betala för det själv, för mina föräldrar sist jag köpte det i julas typ, de bara, det här är sist jag köpte det. För sen när du tidigt kan man kunna köpa det nu, du tjänar ju pengar. Men mamma kommer där bara, okej, det får väl vara där då. Ingenting kan stoppa mig när jag rullar fram, när jag rullar fram. Jag vet inte bra, säg det, rullar för snabbt. Nej men som sagt, frihetskänslan är enorm. Jag är fett tagg. Vi ska göra inflyttningsfest idag. Eller vi ska göra inflyttningsförfest, för folk ska jobba 10 dagar efter, including me. Så det kan inte bli för mycket partaj i paj. Men vi kan köra partaj i paj ändå. För pantetante och bögepojke är redo. Och så får resten också bara vara redo. Men nu rullar vi fram till jobbet i alla fall, så det blir fett nice. Nej, men nu ska vi jobba 10-16. Nej, jag ska vara 12-16. Och det som är fett nice nu när jag jobbar på Lyko, det är att jag kommer få betalt för att jobba 8 timmar istället för 4 timmar, för eftersom jag har OB:n. Så det är fett nice. Och jag funderar på att köpa lunch och äta lunch här inne, för eftersom att det är ändå fredag. Det är lördag, jag ska, det är lördag. Så nu förtjänar jag det, så nu måste jag jobba lite. Så då sitter jag här och har lunch på jobbet. Och jag tror inte att jag skulle ha haft lunch, jag jobbar bara 4 timmar. Men får äta lite mat, men klagar, så här en bagel här från Espresso House. Och de bara, eftersom att du jobbar här så får du 20%. Man bara, jag antar de menar i köpcentret, för att jag jobbar inte på Espresso House. Eller så var bara för att jag kände henne, alltså konstigt, men alltså jag vet vem hon kassan var i alla fall. Så nu sitter här och äter och bara njuter av livet och miras. Och sedan är det inflyttningsförfest. Det är så standard när jag ska jobba på Lyko, man stämplar inte ut när man ska gå på lunch. Så jag vet inte vad jag tar ut lunch i, 5, 10, 15 timmar. Okej, en timme har jag inte tagit, men 20 minuter kanske jag har tagit. Jag har en halvtimme, har jag tagit 35. You never know, så det är så standard mig. Jag ska bara gå på toalet lite snabbt, sen måste vi börja jobba igen. Och sen blir det inflyttningsparty! Så, då har man slutat för dagen och det var alltså en så lugn dag. Så det kom de här ruscherna, det kom typ såhär 10 stycken på en gång. Men eftersom att jag jobbar på Donken så är jag van här, sen känner vi ingen stress. Så ni är på väg hem, vi måste äta någonting. Jag köpte lite shampoo och sånt som ni ska få se sen, eftersom att Why not? Nej men jag klipper mig snart och då kan jag inte fortfarande ha för färgat hår, för du kommer inte ha något färgat hår kvar. Och jag glömde annars där. Sen så minns jag inte om jag visar det, men så ser ni, alltså hela den här är trasig. Man bara kommer här och bara, alltså jag fick ju Sveriges största måndagsexemplar av cykel. Men alltså det är ett tecken från ovan att jag skulle vänta på att aprikosfärgade cykel skulle komma återigen i lager, som den där tanten snodde. Eller hon köpte den för mig, men det var som att snå. Men ja. Det är min lilla minihall från Lyko lyder. Ett återfuktande inpackning från Moroccan Oil. Sedan så har jag även köpt återfuktande shampoo och återfuktande balsam. Alla behöver lite fukt i livet, som vi brukar säga. Och det är fett nice förpackning. Alltså det är en halv liter, så kommer räcka ett bra tag. Så nu tänkte jag lyxa till det lite med lite så här shampoo, balsam, inpackning. Raka mig och bara njuta här av livet. Så vem är en söt katt? Satan. Vem är en söt katt? Satan. Vem är en söt katt? Satan. Vem är en söt katt? Satan.
Bye. Nej, men min fuktmask eller fuktinpackning eller fuktmask eller vad man nu vill kalla det är i håret. Jag har ställt ut en matlåda så att den kan börja tina. Jag kan inte riktigt hungrig just än, men alltså jag kommer bli hungrig någon gång. Sen ska det här vara i och sen ska vi bara chilla och njuta. Och bara sitta ner ett tag. Alltså det här var så fantastiskt underbart och skönt att bara sitta där och bara... Och sen så har vi... Nilsson Pilsson! Pante. Du var Sprite. Ja. En mellan Red Bull. En mellan Red Bull. Och tillräckligt med citroner för mig blir redlös. Fan! Vänta, vad är det? Mat? Nej, okej, vill du ha? Nej, ja, nej, nej. Nej, okej. Okay. Well, ja, nej. Det här är så standard, typiskt mig. Alla är här. Men är Fredrik klar? Nej, han har inga byxor på sig. Men det ska jag fixa alldeles strax. Håret inte är klart, men this is the look. Alltså, det ska vara djungeltema. Så jag har kört lite grönt, orange, lila. Jag vet inte varför, men det har hänt att det känns djungel. According to me. Men I don't know. Nu är fall folket här, så nu måste jag jalla på. Pop it, baby! Pop it! Fan vilket tid då. Do it! Jag är här med Moalicious. Nej, jag tror att dina byxor. Nej, spräckte du dina byxor? Nej, kolla, lyfter kända som att det såhär rivades upp. Nej, inte med hela. Oh my god! Ja, men jag är här med Moa. Vänta. På tån. Och vi har precis kissat. Vi är glada. Lyckliga. Och glada. Och ser ut som små porrstjärnor. Kolla på hans skjorta. Ja, Moa spillde ut vodka på mig. Nej, jag skulle göra mina kolla. Du vet när man... springer och så glider han över golvet. Och jag bara gled in i honom. Och bara fick all dricka på min tröja och på din skjorta lite grann. Men det... Hon är inte bra. Men nu, jag kan torka, jag kan men blåsa. Nu ska vi... Ja, blås. Men nu måste vi fortsätta med förfesten, cause it's party. Som, oj, jag trodde jag skulle filma i film. Nej, men så ska jag säga... I spegeln! Kan du inte filma åt andra hållet? Ja. Men varför är det för kul då? Det syns... Jo, men lite bättre. Ja, men det är så gunga. Fredrik! Havet är djup. Havet är djup. Nu är vi och lyfter. Va? Nelly. Har du hört talas om den här? Nej. Jag vill säkert ut tungan och nudda mig med den. Samtidigt jag inte vill. Ja, men det är ju folk som har gjort det. Men det startar ju till. Okej, nej, det här var sjukt. Det var inget. Inga tungor i mina. Jag känner det. Jag vill, men samtidigt bara nej. Hela min hjärna skriker. Nej. Jag går ut. Vad hände? Okej, vi kör tungan. Nej, jag tänker inte köra tungan. Nej, jag vill hålla till min öga nu. Jag har ett hårstrå i mitt öga. Det var inget hårstrå. Det var sånt. För nu känns det bra igen. Hallå? Jag tänker inte köra du. Nej, det håller. Elektricitet. Jag har ingen aning, men jag har dött jättemånga muggor. 3, 2, 1, nu kör vi! 1, 2, 3! Fredrik! Den är 11:30. Det är fett mycket folk. Okej, fett mycket folk. Det är kanske typ 8 människor här. Men vi är nice, vi ska alldeles strax gå. Alltså jag måste verkligen gå och kissa. Jag måste verkligen gå och kissa. Men vi känner så här, vi gör en till grog. Sen kissar vi, det blir nog bra. Ja, det blir nog bra. Det, vi jagar satan. Cybermånes katt. Men vi gör löser detta. Vi måste bara hitta den. Den har springit ut. Fan, jag såg den. Så ja, ta katten. Vi är inne. Vi är redo att köra. Vi kör. Nu kör vi.
snus det var här inne. Det syns i alla fall. Cheers! Vatten är bra hörrni. När vi var på Iris. Gutte. Men vart är Gutte då? Man är där inne och dansar. Vi får se om man inte svarar på min snap på 2 minuter så går vi. Ja, alltså jag måste verkligen kissa. Men du kunde kissa där inne. Ja, men jag trodde vi verkligen ville gå, så du vill inte vara jobbig. Men sluta, du är inte jobbig. Nej, men det ser inte mamma heller. Va? Det ser inte mamma heller så jag är. Nej! Alltid min mamma är allting jag säger. Du går ner på gatan. Nej, men det var allting för idag. Vi sitter här. Puss och kram, godnatt. Godnatt.